kanske bara sök upp dina känslor för mig. Varann i lost and found. God morgon på er. Då är barnen avsläppta och påklädda och de är mätta. Och i morse satt vi och ritade lite julgrejer. De börjar känna att det är jul snart, även fast det bara 18 november. Och det är för att jag redan har julpyntat. Jag ska visa hur det ser ut hemma. Men jag hade ju julplåtning hemma förra veckan, så jag kände så här, jag kommer inte ta bort allt nu. Alltså gran och allt som jag donar med. Men under december månad så kommer jag ha på min Instagram, så kommer jag ha sån här adventsaktiveringar där jag kommer så tipsa om hur man kan slänga in paket fint, hur man kan duka fint fast enkelt för who has time. Visa lite hur vi pyntar våran gran och lite sånt där. Ett litet julbak på ett litet tips från oss, Josefsson-familjen, som vi alltid bakar under jul. Eller vi, Jakob bakar. Men vi satt i morse och ritade lite pepparkaksgubbar, vi ritade julgran och paket och satt och myste och lyssnade på julmusik. Men nu är barnen på skolan och nu är det dags för ett träningspass, så ni får hänga med. Och så tänker jag att den här vloggen kommer gå till att jag kommer svara på era frågor. Och vi kommer fokusera lite extra mycket på min syn på hälsa, för att det verkar ni vara lite intresserade av. Så att, välkomna! Och sen att du har den och bakåt. Där, exakt. 10 sådana. Okej, så nu är du motsatt, så om du börjar med den, precis, och då spänner du den och så håller du den. Ska du försöka balansera samtidigt när du släpper ut, yes. Och så drar du upp den där. Släpp ut skuldran. Där. Bra. Fort du ska ha och ska in och podda. Tanken. Ingen av oss pratar om idag, men det vet vi aldrig. Och ändå så har vi alltid så här, jag tänker alltid så här, det här avsnittet blir nog 35 minuter och så blir det ändå typ 50 minuter varje gång. Jag kommer inte hinna fixa mig så mycket, så jag får göra en liten lätt sminkning bara. Jag tänker vi kan börja med en första fråga då. På den här Q&A. Q&A. Ska vi se. Okej, börja med den här då. How are you mentally? Are you in a good space? Alltså vet ni vad? Jag är på en så bra plats mentalt. Och försöker ändå tänka att det är tack vare att jag inte mådde så bra för ett år sedan. Jag hade haft ganska hög stressbelastning och det var vissa situationer i jobb som jag inte var nöjd med. Vi trivdes inte där vi bodde och jag hade ganska svårt att sätta gränser och prioritera mig själv och det jag mår bra av. Och i och med att jag har gjort en del stora förändringar så tror jag att det har ju påverkat väldigt mycket. Men sen har jag också fått ordning på mina hormonella problem och det har ju såklart ihopkopplat med hur jag mådde i övrigt. Som jag förstår det så, nej men alltså allting hänger ihop och i och med att jag hade så otroligt hög stressbelastning i kroppen och högt kortisol så påverkade mina hormoner och hormonerna var liksom off, så att jag hade riktigt, riktigt kämpigt förra året. Men nu mår jag toppen. Alltså till saken hör att, tänk att jag har varit diagnostiserad med PMDS. Jag åt medicin, jag slutade med den för säkert 10 månader sedan. Nu har jag mens om 3 dagar och jag mår så bra. Och jag är så himla tacksam för det och så glad. Jag känner inte att jag... Alltså när saker dyker upp i jobb eller privat, vad den är. Jag känner mig som mig själv och jag känner mig grundad och jag kan hantera... Men olika situationer på ett helt annat sätt än när jag mådde så där dåligt. Då var liksom, jag var liksom konstant overwhelmed. Känslorna var överallt, framförallt vissa dagar i månaden. Och
ja, jag var helt, jag var ur balans, så kan man säga. Och ja, jag är så himla glad bara. Jag mår jättebra. Hur bra som helst faktiskt. Och det förstår jag att jag inte kommer göra hela livet, men just nu väldigt bra. Och jag har lärt mig väldigt mycket om mig själv. Do you yell at your children or have meltdowns in front of them? Alltså jag är inte så gapig som person. Alltså jag gapar inte på Jakob, jag gapar inte på någon. Men jag kan absolut bli förbannad, irriterad. Ja, ni fattar. Försöker behärska mig för att jag vill ju att de ska lära sig av mig. Och jag vet att när jag var liten, om någon av mina föräldrar skrek. Jag hade en som kunde skrika och en inte. Och den som skrek lyssnade jag absolut inte på. För jag gick in genom ett öra och ut genom andra. Och jag hade en förälder som väldigt sällan blev arg. Men pratade mer tydligt med mig. Och det hade jag mycket mer respekt för. Så jag försöker komma ihåg det. Men alltså meltdowns. Ja, men, alltså, det mesta tar jag ju med Jakob. När de kanske sover. Men det har ju varit situationer där jag varit ledsen och de har sett det. Till exempel sen mina föräldrar skulle skiljas så satt jag och grät i soffan och Frasse märkte det och Selma har sett mig gråta om det har varit någonting och då har jag väl bara sagt att mamma är ledsen liksom. Men jag kanske inte tar liksom någon så här stor irritation kring jobb framför dem eller liksom sådana där grejer, men absolut att jag har haft meltdowns framför dem. Alltså Frans, min son, vår son, minns ju jätteväl när både jag och Jakob satt och grät hemma. Det var precis när Jakob kom hem och sa att jag kommer inte kunna spela hockey mer. Han minns att vi satt och grät båda två. Jag trodde inte han skulle göra det. Det var inte planerat liksom. Men han gör det och ja, vuxna kan också vara ledsna. Hur ser din balans ut i livet med både träning, kost, egen tid, tid med Jakob och mentalt? Nej, men jag vet ju vilka rutiner jag mår bra av och jag vet att jag måste ändå se över mina veckor kring hur jag planerar. Ibland blir det pannkaka och då har jag planerat alldeles för mycket och då blir jag trött och jag måste liksom dra ur kontakten och bara nej, men det här går liksom inte. Nu blir det för mycket och jag tänker lite som att mina viktigaste prioriteringar är ju först och främst familjen. Så blir det för mycket och jag känner att det går ut över dem, då får jag prioritera om, tänka om. Men annars i övrigt så, jag tränar ju 2 dagar i veckan, jag styrketränar. Och sen så rör jag mig ganska mycket oavsett ändå för att jag är en sån person som röjer runt. Med kost, jag har ju aldrig haft någon, jag har aldrig gått på någon diet, jag har aldrig haft något liksom, kostschema eller varit strikt med kost så. Men jag är en sån som, jag har aldrig haft problem med mat någonsin. Jag har aldrig stött på någonting som har varit jobbigt med mat eller träning för mig. Och om det här är triggande så tycker jag att det är bättre att stänga av. Men nu pratar jag utifrån mig. Alltså jag är en sån som aldrig någonsin, och jag kan säga att det här är med hand på hjärtat, jag missar aldrig frukost, lunch eller middag. Aldrig. Jag skulle aldrig kunna bara ta en bulle till lunch eller jag skiter i frukost, utan jag behöver min energi, jag vill må bra, jag vill vara pigg. Så att till frukost så kör jag stående. Jag kör nästan alltid 2 ägg för att det är, ja, men bra proteiner och fetter. Så det för mig fungerar jättebra med ägg. Oftast lite knäckemacka med, för jag tycker att det är gott. Och så dricker jag kaffe. Jag dricker inte kaffe på tom mage för att jag kan göra det ibland om jag är så här supersugen. Men jag vet att om jag kanske har en stressig period så är det bättre för mig att ta lite citronvatten på morgonen istället för kaffe, för att kaffe kan ju trigga en stresshormon. Så jag försöker att, om jag har en verkligen stressig period så är det bättre för mig att inte göra, att ta en kaffe på tom mage. Men annars utöver det, jag har ju ingen som helst så här, det här ska jag äta och det här får jag inte äta, utan jag försöker alltid få i mig riktig mat. Alltid riktig frukost, lunch, middag. Sen är inte jag alltid så bra på mellanmål. Men just alltså som i liksom lördags, om vi åker hem från Eskilstuna och jag är sugen på en cheeseburger pommes, då tar jag det. Om vi igår när vi hade käkat tacos hade vi saffransavkaka, då äter jag det. Jag har inga specifika dagar som är så här, nu får du äta det här, utan känner jag för det så gör jag det. Men jag förstår ju att jag inte bör äta skräpmat och en massa socker varje dag, för det är såklart inte bra. Så riktig mat,
försöker tänka då, ja, men så rent som möjligt egentligen. Men jag är så här också, är vi i Italien i 2 veckor, då äter jag pasta varje dag. För jag är inte en person som är känslig mot gluten, jag tycker det är jättegott. Och jag njuter verkligen av det. Egen tid, tid med Jakob mentalt. Alltså, jag och Jakob har ju våra kvällar varje kväll nästan, förutom när han jobbar. När barnen har somnat, då umgås ju vi. Vi är inte så jättebra på att ta egna date night och sånt där. Vi var på en resa nu till LA, han och jag. Jag kan tycka faktiskt en vecka var för länge utan barnen. Men vi får mycket tid ihop hemma, tycker jag. Och prioriterar varandra hemma. Vi sitter aldrig och kollar på olika, sitter aldrig i olika soffor och tittar på olika program. Vi är alltid med varandra på kvällarna. Ja, någon gång då och då så sker det väl att vi hittar på någonting själva. Alltså mitt jobb är ju kul, tycker jag. Och jag träffar ju mycket folk i mitt jobb som är socialt liksom. Men sen så försöker jag ju också planera grejer med kompisar då och då. Alltså det är väldigt viktigt, och jag lyssnade på en sån hormonföreläsning när jag var i Finland nu. På eventet Charlie Goes To. Och då pratade en doktorn om att alltså kvinnor som får sitta med sina vänner och bara prata, skratta och kul. Det är så viktigt för vårt oxytocin, våra hormoner. Så att jag försöker verkligen komma ihåg det. För jag kan vara ganska smal ibland i mitt tänkande. Att jag blir så här, så manisk med att så här, familjejobb, familjejobb. Så ibland måste jag så här, påminna mig om att you need to have some fun, girl. Alltså träffa dina kompisar, sitta och garva och jag vill bara connecta, ha det bra. Your plans for December. Jag har lite roliga events jag ska på. Lite roligt jobb. Annars så är det mycket så här aktiviteter, umgås med barnen, lite julfika. Julmysa, Nisse ska flytta in har jag tänkt. Får vi se hur det går i år. Han låg lite på latsidan förra året för att jag sa att han inte hittade det lillhuset vi bodde i. Vi bodde ju i lillhuset på tomten. Men jag sa att han inte hittade. Och så på julafton, dagen innan julafton åker vi till min syster. Så ska vi vara där med min släkt. Och så på julafton firar vi med min syster och hennes killes familj. Och sen så på julen åker vi till Stöten i 2 veckor och ska vara där och chilla. Men sen ska vi också ha lite så här, vi ska till Jakobs familj, fira lite jul där. Men julmysa och jobba. Inget speciellt egentligen. Nu ska jag blåsa håret, så svarar jag på fler frågor sen. Nu kom min Uber och jag hann inte blåsa klart håret. Så det får bli en liten, ser ni, ja. En liten klämma. Det fick bli jeans och en sweatshirt. Ingen BH eller, för att det hann jag inte. Men ja, det blir inte bättre än så här idag. Jag hinner inte. Och nu är jag väldigt glad att jag inte är perfektionist. Alltså förlåt, men vad är det för lifehack att sätta sig och göra pedikyr samtidigt som man tar ett telefonmöte? Här har Sanne Josefsson tänkt till. Så nu ska jag bara, innan jag ska göra naglarna, ska jag springa köpa en kaffe. Och så ska jag ta ett nytt telefonmöte om en kampanj i januari medan jag gör naglarna. Perfekt. Det blev ett litet, lite hattig vlogg. Jag var lämnade barnen på förskolan och sen så var jag inne på typ 10 möten på kontoret. Och så har jag åkt skridskor och så har gjort det. Och så ja, det blev mycket. Men jag ska ju svara på lite frågor som sagt. Tänker jag kan göra det med att sminka mig. Jag ska iväg sen på Frasses hälsoundersökning. Men gud, har jag smink eller här? Då slänger vi den i tvätten då. Så jag tänker att jag kan svara lite mer på frågor som jag gjorde häromdagen. Men innan det, för att när jag satt här sist så fick jag ju frågor så här: hur ser din vanlig träningsvecka ut för dig? Och hur hittar man balansen på egen tid och träning? Och jag vill bara säga något som jag tycker är väldigt viktigt, är att
Hälsa för mig, det är inte bara hur nyttigt man äter, hur ofta man tränar. Nej, men alltså sådana saker, utan hälsa för mig är verkligen en helhet. Jag tror att liksom allting påverkar oss, så att det är minst lika viktigt med om man tänker snälla tankar om sig själv, om man är väldigt hård mot sig själv. Det får man ju, om jag konstant går och tänker att jag inte är tillräcklig eller att jag är dålig, så kommer jag ju inte må bra. Eller också, jag tror att våra relationer spelar jättestor roll för oss. Om vi har relationer vi inte trivs med, det är ju en av de största liksom faktorerna till att man ska må dåligt, de vi omger oss med. Jag mår inte bra av när hälsa för mig blir en stress. När jag hela tiden måste mäta allt, jag måste, alltså då menar jag mäta typ på en klocka eller ring. Vissa mår bra av det, det här pratar bara ut för mig. Eller när det blir så himla överdrivet. Jag tänker så här, innan vi fick barn, då lagade vi mycket kanske. Vi lagade mer näringsrik mat, which makes no sense, för det borde vi göra nu eftersom att vi har barn, men de gillar ju inte allt. Och ibland ska saker gå fort, och jag tror också så här, för mig är det viktigt att kunna vara snäll mot mig själv och bara så här, jag tänker inte laga två rätter, jag tänker inte stressa mig den här dagen, då sätter jag mig hellre barnen och äter korv och makaroner. Så hälsa tycker jag, det är så mycket större än att jag äter två ägg till frukost varje dag och springer en mil varannan dag. Alltså det är ju, det kanske är bra kroppsligt, men jag tycker också att man ska lyssna till kroppen. Alltså när jag var som mest stressad under 1,5 år, då körde jag ingen kondition alls, för min kropp pallade inte det. Och det samma där, vad som funkar för mig kanske inte funkar för dig. Det måste vi lära känna vår egna kropp. Jag tänker att det är lika viktigt att öva upp våra mentala muskler som kroppsliga. Och de mentala är ju, de gör väldigt stor skillnad. Your goals for 2025. Alltså jag har inte börjat tänkt på 2025 så mycket än alls. Jo, men det är att nu kommer ju vi, alltså jobbmässigt då, att nu kommer SA, mitt klädmärke. Vi kommer nu vara ett fristående bolag. Jag kommer ha mycket mer kontroll, jag kommer vara mycket mer involverad i allting. Och vi ska liksom hitta nytt kontor, vi håller på att anställa folk i mitt bolag. Och det ska bli så himla kul att göra den resan tillsammans med det här gänget som vi nu blir. Så jag vill bara enjoy the ride med SA och bygga vidare på det. Och sen personligt så, alltså jag vill typ ha det som det är just nu. Det är konstigt att säga så, men jag tycker inte att det är en hyfsat bra balans nu. Så jag, personligt så vill jag, kanske skulle vilja köra lite mer breathwork. För det gillar jag. Och sen har jag faktiskt funderat på om man skulle, jag vet inte om jag hinner det. Eller hinner, det är ju också en prioriterad fråga. Men jag skulle vilja börja dansa igen, för jag älskar det. Men så jag har inga liksom riktiga mål, så jag får se om jag kommer på någonting framöver. Men just nu, ja, det är så. Snälla hjälp mamma här, då blir man av med pigmenteringar i ansiktet. Alltså mina verkade ju vara hormonella och försvann ju lite av sig självt. Men det har ju definitivt hjälpt att använda produkter som bleker dem. Och det har jag gjort under några år. Men annars så, jag har inget tips. Så där, jag har läst, jag vet inte om det stämmer, att pigmentfläckar är ihopkopplat med dels allt det hormonella. För jag fick pigmenteringen första gången när jag var 17 kanske, när jag åt p-piller. Så det var något hormonellt. Men någon sak som är att det kan höra ihop med ens blodsocker. Och jag tänker att sen när jag var gravid, ja, blodsockret svajar kanske mer. Men det vet jag inte, det är inte fakta, så det kanske inte vi ska ta på orden. Men jag använder i alla fall produkter som bleker och sen väldigt noga med solskydd. Och sen har jag försökt också ta hand om mig själv inifrån. Men helt ärligt tycker jag att mycket försvann med tiden av sig själv. Jag tror att det var hormonellt. Hormonellt är ju lurigt alltså. Daily habits, routines. Ja, men det är väl, ja, men alltid liksom käka frukost. Dricka citronvatten på morgonen ofta. Sen kör jag med 2 ägg, min kaffe. Försöka. Som har jag som alltid rutin att ha en så här mysig morgon med barnen. Ibland är det kaos, men jag försöker ändå liksom göra det så mysigt det går. Skoja bort det. Sitta i bilen och skoja lite. Hunga lite ihop. Försöka liksom starta dagen på ett bra sätt för dem också. Sen så försöker jag ju träna. Men bara vara ner skönt på kvällen är väl en grej som är viktig. Att
få återhämtning så ofta det går på kvällarna. För det tycker jag behövs under den här tiden just nu när jag har väldigt mycket. Annars har inte jag någon så här, jag är inte så extrem i mitt... Alltså för mig att må bra så behöver inte jag X, Y, Z, O. Alltså jag behöver inte ha så tydliga liksom hälsorutiner. Utan jag försöker också bara... Försöker komma ihåg varje dag att det här är vårt liv. Vi alla går igenom saker. Ta inte saker på stort allvar. Det löser sig. Det är typ mitt största... Min största daily habit. Att försöka tänka rimligt. Och så här... Var schysst mot mig själv. Hur går det med overklighetstankarna? Du beskrev förut dissociation. Ja, jag hade ju det jättemycket. Först hade jag det när jag var liten. När jag var orolig i perioder. Och jag vet exakt vilka tillfällen det var. Och sen så hade jag det väldigt mycket då under förra året. Eller förra blev det nog mest. Men lite förra året också. Och det sjuka är att det gick över när jag kom till en läkare i typ februari förra året. Eller år. Och så kom jag till en läkare i Nacka som sa så här: vet du vad Sanne, det är ett helt vanligt ångestsymptom. Det är så du känner ångest. Och om du har haft en jättestressig period och det kommer till dig så är det helt ofarligt. Försök att inte trycka bort de känslorna utan försök att bara acceptera att just nu känns det så. Men allt är lugnt, det är ingen fara. Och försök att liksom inse att det är ett efterskalv på all den stress som du har haft. Och grejen är, började jag gå in i den känslan. När jag fick overklig känsla och blev rädd. Så blev det ju mycket, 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 mycket värre. Så nu... Alltså sen jag var hos henne. Så slutade jag bli rädd. Jag tror att rädslan var ju nästan det värsta i det här. Att jag blev rädd och tappade kontrollen. Och jag fick panik. Och så började tankarna snurra och så var det ännu värre. Nu har jag inte haft det på säkert... 7-8 månader. Skulle jag få såna tankar att så här, tänk om jag får det nu, så brukar jag tänka att ja, då är det så. Men i takt med att jag har mått bättre så har det försvunnit. Och mitt bästa tips är ju att bara acceptera det. Inte försöka, nej, nu kommer det, hjälp. Utan bara, okej, där är det. Allt är fine. Vilken ände börjar man att förändra trötthet, ångest till energi, fylld livslust? Alltså det tar ju inte, det går ju inte på en dag, men jag skulle nog ta professionell hjälp. Jag hittade en jättebra psykolog som jag gick hos förra året via min läkare här i Nacka. Det var inte heller dyrt, det var typ 150 spänn per gång. Och hon var otrolig, så jag skulle ta hjälp. För jag tror att man behöver sätta sig och prata ut och få de frågor som de här proffsen kan. Där det kanske är så här, vad är det som gör dig så trött? Hur går dina tankar? Lägger du tid på sånt som du får energi av? Vad gör du för energi av? Vad gör du inte för energi av? Förmodligen gör man mer av det man inte får energi av. Så jag skulle ta professionell hjälp för att det du känner, det kommer inte vara för alltid. Och det finns jättebra hjälp att få. Hur kom du ur din PMDS eller var något annat? Alltså jag fick ju diagnosen PMDS. Men jag tror att för mig, så här som min läkare... Att har man liksom stressat sönder sig själv, vilket jag har gjort på många sätt, då tror jag att för vissa sätter det sig kanske med magproblem, vissa kanske det sätter sig med panikångest, för vissa kanske det sätter sig att man blir bara trött. För mig satte det sig hormonellt. Jag körde slut på mitt system, min kropp var obalanserad och det satte sig väldigt tydligt med mina hormoner. Och det hjälpte mig jättemycket att ta medicin under 5 månader. Det var verkligen, jag tror att mitt nervsystem bara gick ner. Och jag fick liksom återhämtning. Det var också bra mentalt för mig att känna att jag är inte så stark just nu. Det här är mitt slags plåster att äta medicin. Även fast jag är så himla så här, rätt holistisk och jag ska göra allt naturligt. Så här var jag så här: I need your help. Och jag är svag nu och jag pallar inte mer. Och det kändes bra i mig att kunna bara svälja min egen stolthet. Och bara, jag behöver hjälp. För jag ska alltid vara så himla duktig på att klara allt fall. Så... Medicinen hjälpte jättemycket under månader, men sen så funkar inte det för mig längre för jag kände mig konstig när jag inte kunde gråta och så vidare. Och det är jätteolika verkligen. Och från att jag slutade med den så jag träffade jag min läkare och hon sa bara så här: om du bara fortsätter, om du fortsätter ta hand om dig, gör det du gör, försök och bara liksom fokusera på sånt som får dig att må bra. Så kommer
dina stresssymptom avta liksom, framöver. För att jag kom från en väldigt stressig period. Och mycket riktigt så var det så. Och så sa hon bara, ring mig om det blir värre. Det finns medicin att få igen. Och det blev inte värre, utan det blev bara bättre. Jag tror för mig var det bara att jag hade för dåliga resurser i kroppen. Min kropp klarade inte av att utsöndra liksom hormonerna på rätt sätt. Utan det slog slint för mig. Jag tror det är väldigt individuellt. För mig tror jag att det var så. Jag vet ju inte exakt vad som orsakade det. Men det är helt borta. Helt borta. Och jag pratade med en tjej som sa att hon har haft PMDS i omgångar. Utifrån vart hon har varit i livet och hon har mått. Och så pratade jag med en tjej häromdagen på Instagram. Hon skrev bara, jag tror jag PMDS, jag mår så här och så här och så här. Och så skrev jag så här, är det någonting som är jobbigt i livet? Hon bara, ja alltså jag kan ju inte prata med min kille. Jag vågar inte säga vad jag känner. Jag vågar inte uttrycka mig till honom. Och då sa jag till henne, där kanske din PMDS ligger. Om du reder ut det, kanske det blir bättre. För mig var det så. Jag hade saker jag behövde rädda ut. Jag behövde lugna mitt nervsystem. Och sen gick det över. Och det, jag vet inte. Exakt, exakt. Ja, mer fysiska liksom. Så vi ska grejen är att vi ska sätta oss planera mer kring januari och hur vi tänker nu när Black Week tar slut. Jag tänkte bara att det passade bra att vi kunde synka. Då sitter jag i en Uber på väg till Rosendals trädgård för att Emily Hair Talk har lunch där. Bränd av ett möte också hemma snabbt. Och innan det var jag med Frasse på hälsoundersökning. Och jag tänkte på det i och med att vi pratade hälsa lite i den här vloggen. Att det är ganska lika needs vi har. Och ibland när jag är stressad eller har mått dåligt så är det så här, back to basics. Vi behöver äta ordentligt, sova ordentligt, röra på oss. Och ha kul med våra vänner. Och trivas på vårt arbete eller då skola. Så det var ett jättebra samtal för honom. Hon frågade liksom, när går du lägger du på kvällen? När går du upp? Varför är det viktigt med sömn? Varför är det viktigt att äta ordentligt? Varför är det viktigt med inte för mycket skärmtid? Kanske jag ska lära mig av. Och så vidare. Så det är fint att de ser liksom hälsan som helhetshälsa redan när de är så små. För det är ju så mycket som spelar in. Så nu är jag på väg i alla fall på lunch. Och ja, kändes mysigt att vara på hälsoundersökning i morse. Det känns som att jag är så vuxen när jag går med min son till skolan, till skolsyster. Och han ligger då under sin kurva både på längd och vikt och har gjort länge. Gjorde jag också den åldern. Då var det någon som skrev till mig och frågade så här. Jag vill bara säga att du är min förebild. Tycker du är så himla härlig verkligen. Jag vill kolla med dig hur du tränar och äter och håller hälsa på topp. Känns som du är ganska medveten om hälsa och jag vill må bra så bra som jag kan. Och då sa jag kan svara på det med YouTube och det är väl det jag har gjort nu. Och då skrev hon, tror du att det är genetiskt att du är smal eller tror du att det beror på livsstil? Och alltså givetvis att vi alla är olika byggda. Precis som att våra hjärnor är olika byggda. Vissa har lättare till ångest än andra. Vissa är jättekänsliga, vissa inte. Vissa vi är så himla olika personlighetsmässigt, precis som vår kroppsliga genetik. Jag tänker att utifrån den man är och där man är så är väl huvudmålet att bara ta hand om sig så bra man kan, både fysiskt och psykiskt. Så vi säger att jag är en person som vet att jag är väldigt känslig till exempel. Då kanske jag behöver vissa andra verktyg eller rutiner för mig än vad andra gör. Och samma med genetik. Vissa kanske älskar högintensiv träning, vissa inte, typ jag. Vissa kanske mår bra av att meditera och yoga och köra breathwork som jag. Vissa inte alls. Så man ska liksom hitta sin grej utifrån den man är. Och innebörden med den man är att vi har ju alla olika genetik. Snygging. Hur läget? Jajamän. Oj, hejsan. Kommer den? Vad mysigt, kom in. Till julmyset. Ser du brun här? Jäklar.
Jag har varit på Stronsa. Jag kände att det är så här, mina kläder ser snygga ut längre. Sminket håller inte. Jag ska duscha sen så jag ska inte vara så här brun. Men nu är klockan 2:55. Jag ska ha en kaffe. Och speaking of, jag har ju suttit och pratat hälsa här då hela avsnittet i princip. Så jag är så kaffesugen. Jag vet att när jag dricker kaffe... Vill du också? Ja. Jag dricker kaffe lite senare sa jag ju att jag brukar få lite sämre kvalitet på min sömn. Det skiter jag i för nu vill jag ha en mysig stund. Alltså hälsa ska inte vara att man känner att någonting måste vara perfekt. Ingenting i livet behöver vara perfekt, tycker jag. Jag vill kunna leva och slappna av och ha det gött och inte bara leva så strikt. Så ja, ska jag köra lite lyxigt mjölkskum har jag tänkt. Jag håller på att prata om hälsa i min bloggar. Anser du mig som en hälsosam person? Nej, jag skojar. På vilket sätt? Jag tycker du försöker tänka på... Vänta, nu hör jag inte jag dig. För vår kaffemaskin låter högt som... Högt som tusan. Ja, vad säger du? Du är väldigt mån om hur du mår framförallt. Du är tar hand om dig, du sover, försöker sova bra, äta bra och göra saker som du vet att du mår bra. Och när du inte gör det så... Märks det? Så märks det. Nej, då försöker jag gå back to basic liksom och ändå göra de sakerna igen. Så du vet ju vad du behöver för att må bra. Och det jobbar jag ändå på dagligen. Försöker, men tycker du att jag är väldigt strikt? Nej, inte nödvändigtvis. Men du... Alltså, med måtta liksom. Var är jag striktast? Jag tror det är... Jag har en tanke om vart jag är striktast. Ja, det är min sömn tror jag. Jag skulle säga att det är 100% min sömn. Ja. Ja, nej. Det är ju inte min kost. Nej, det är det inte. Men sen så äter du ju lite... Alltså, du äter ju sunt bra. Liksom, det är lite bullar ibland och lite varierat. Liksom. Ja, jag gillar ju att unna mig. Eller unna sig. Man äter väl det man är sugen på. Men sen gillar jag framförallt att få i mig något vettigt också. För att energin kan ju tryta annars. Skulle du någonsin kunna tänka dig... Alltså skulle du kunna tänka att jag hade missat frukost eller lunch eller middag? Nej. Det hade märkts. Det skulle aldrig ske alltså. Nu tänker jag så här, nu ska jag göra en liten god kopp kaffe och sen avslutar den här vloggen. Jag hoppas att det blir bra. Jag tycker att det är ett svårt ämne på ett sätt att prata om hälsa. För att jag vet att det finns många som har problem när det kommer till både liksom att, jag menar att vissa problem med mat, vissa problem med stress, vissa problem med att man liksom övertränar. Det finns ju alla möjliga sätt. Eller kanske att man, så har... Ja, men man gör inte saker man mår bra av och det kan ju trigga ibland. Så jag hoppas att det har varit ett bra sätt att prata om det på. Jag har pratat bara utifrån mina erfarenheter och i och med att det är så många av er som frågar mig om min syn på hälsa så tänkte jag kan dela lite tankar. Men ni får jättegärna berätta hur ni tänker. Nu blir det en kaffe i alla fall. Så vi ses nästa vecka. Det var den vloggen.